Välkomna till del 2 i kursen Ämneskatalogisering med svenska ämnesord. Jag heter Victoria Lundborg och kommer att gå igenom ämneskatalogiseringens verktyg och grunder. Hur börjar man? Steg 1 är att ta reda på om verket redan har katalogiserats. Börja med att göra en sökning i Libris. Kanske är det så att boken du har framför dig redan har katalogiserats en gång. Eller att det är så att en tidigare utgåva av boken redan är katalogiserad. Om så är fallet så har du god vägledning av den katalogposten i vilka ämnesord du själv ska välja. Libris-katalogen bygger på samarbete och en av principerna för samarbetet är att varje verk katalogiseras bara en gång. Förutom att det betyder att man självklart inte ska göra några dublettposter så innebär det också att man har ett ansvar när man katalogiserar ett verk fullt ut för första gången. Ansvaret ligger i att man gör det så bra man kan. Detta leder i sin tur att man kan lita på de katalogposter som har gjorts om de är fullständigt gjorda, det vill säga. Och att man inte behöver tänka på att komplettera eller göra om någons ämnesordskatalogisering om den redan är gjord. Om verket inte finns katalogiserat i Libris kanske det är så att det finns katalogiserat i någon annan bibliotekskatalog. Där handlar främst om översättningar. Men samma princip gäller även för dessa verk. Att man litar på den ämnesordsanalys som har gjorts i den utländska katalogen och gör en översättning av den så gott man kan till svenska ämnesord. Man vänder sig i första hand till katalogen i det land där verket ursprungligen är utgivet. Men bra exempel på ett kataloger att söka i är OCLC's WorldCat, Library of Congress katalog och British Libraries katalog. Utländska ämnesord översätts till svenska. Här ser vi ett exempel på hur det kan se ut när man översätter ämnesord. Man översätter i princip de ämnesord som redan har använts. I det här exemplet har man använt LCSH, både termerna och syntaxen. Då gäller det att översätta det till svenska ämnesord och använda vår syntax. Vilka ämnesord som ska ligga i vilka fält kommer vi att gå in på mer senare. Här tittar vi främst på översättningen. Här ser vi hur man har lagt English Literature, 18th Century, History and Criticism, Erotic Literature, English, History and Criticism. Och med svenska ämnesord så blir det engelsk erotisk litteratur med underindelningen historia. Och sen lägger man 1700-talet i ett eget fält. Sen har vi LCSH-termen Gender Identity in Literature. Och då har vi i svenska ämnesord könsidentitet i litteraturen. Body Human in Literature. Och där har vi i svenska ämnesord människokroppen i litteraturen. Sex in Literature. Och då har vi sexualitet i litteraturen. Svenska ämnesordstermer är till stor del mappade mot LCSH, så man helt enkelt söker på LCSH-termerna i svenska ämnesords databas. Om du inte hittar någon tidigare ämnesbeskrivning av verket betyder det antagligen att du kommer få göra en egen ämnesanalys och sedan översätta den till en ämnesordskatalogisering för att beskriva materialet som du har framför dig. Det går till så här. Ögna titelsidan eller motsvarande, innehållsförteckningen eller innehållsbeskrivningen, förord om det finns, index och så vidare. Din uppgift är att skapa dig en uppfattning om vad verket handlar om och vad det är för någonting. Leta efter nyckelord som anges i själva verket om vad det handlar om eller vad det beskriver sig vara för någonting. Det är viktigt att ha med författarens intention i beskrivningen. Om skaparen av verket anser att det är en kärleksroman till exempel, då kan man anta att det är det. Även om du kanske inte tycker det. Leta också efter nyckelord som kan tyda på att några särskilda aspekter av ett ämne verkar viktiga för just det här verket. Handlar det till exempel om ekonomiska aspekter på någonting, religiösa eller genusaspekter? Fråga dig själv, vad handlar den här boken om? Eller vad handlar den här filmen om? Skriv ner. Vilka ämnen är det som är viktiga? Är ämnena relaterade till varandra? Handlar det om en särskild person eller tid eller plats? Sammanfatta. Den här resursen handlar om. Översätt till svenska ämnesord. Nu har du gjort din ämnesanalys och det är dags att översätta den till en ämnesordsindexering. Och då ska du alltså ta reda på vilka ämnesord som bäst kan representera den ämnesanalys som du precis har gjort. Ditt främsta verktyg är databasen för svenska ämnesord. Sök i den.
Klicka dig vidare i hierarkier och relationer för att kontrollera att du har hittat det bästa ämnesordet för ditt verk. Ögna igenom listan över godkända underindelningar för att se efter att du inte har missat att uttrycka någon ämnesaspekt. Fundera över om verket har en särskild genre eller form som går att uttrycka med en genreformterm. Glöm inte att söka i Libris efter liknande verk och se vilka termer de har fått. Det är viktigt att verk som handlar om samma sak har samma ämnesord. När du är klar, fråga dig själv igen. Visar de här ämnesorden verkligen vad verket handlar om och vad det är för någonting? Katalogisatörens verktygslåda. I katalogisatörens verktygslåda på KB:s hemsida hittar du anvisningar eller länkar till de verktyg som du behöver i ämnesordsarbetet. Framförallt är det databasen Svenska ämnesord, riktlinjerna till Svenska ämnesord, särskilda listor över godkända underindelningar, särskilda listor över genreformtermer och formuläret för att föreslå nya ämnesord som du kommer att behöva. Databasen Svenska ämnesord. Här har vi några skärmdumpar för att visa de olika verktygen. Vi börjar med att titta på databasen för svenska ämnesord. I det här exemplet så ser vi ett visningsgränssnitt över termen mödrar. Det här är alltså stora delar av innehållet i auktoritetsposten för termen mödrar som ligger i Voyager. I det här webbgränssnittet kommer inte all data från auktoritetsposten fram, men det mesta. Det man kan se här är att det finns en mappad SAB-klassning som är OAC. Ofta finns det även en DOI-klassning i auktoritetsposten, men den kommer tyvärr inte fram här i databasen för svenska ämnesord. Vi ser också att det finns en mappad LCSO-term som är mothers. Här finns hänvisningar från termer som man inte ska använda, till exempel mammor. De kallar vi för C-hänvisningar. Här finns också information om relationer till andra termer. Till exempel har mödrar en överordnad term som är föräldrar och flera underordnade termer, till exempel ensamstående mödrar, lesbiska mödrar med flera. Att mödrar är underordnat föräldrar betyder att alla mödrar är föräldrar och att sedan ensamstående mödrar är underordnat mödrar betyder att alla ensamstående mödrar är mödrar. Det finns även någonting som kallas för relaterade termer och det är termer som inte passar in i den här hierarkin men som ligger väldigt nära i betydelse. Mödrar och gravida kvinnor har med varandra att göra, men alla gravida kvinnor är inte mödrar eller tvärtom. I databasen för svenska ämnesord kan man söka efter svenska ämnesord, barnämnesord och TGM-termer, och det är genreformtermer för grafiskt material. Man kan inte söka efter de andra genreformtermerna. Auktoritetsdatabasen. Här ser vi en skärmdump från auktoritetsdatabasen, och det är en databas som man hittar kopplad till KB:s katalog Regina. I auktoritetsdatabasen kan man söka bland alla KB:s auktoritetsposter, inklusive ämnesord och genreformtermer. På bilden ser vi, även om det är smått, samma term som tidigare, nämligen mödrar. Här i auktoritetsdatabasen kan man även se DOI-koden, nämligen 306.8743. Annars är informationen samma som i svenska ämnesord. I auktoritetsdatabasen finns det även en vy för att titta på auktoritetsposterna i markformatet, och det är det vi ser här. I markformatet kan man läsa ut ännu mer information om termen, till exempel om den ingår i en särskild dellista och om det finns några interna anmärkningar. Voyager. Slutligen har vi en skärmdump från självaste auktoritetsposten i Voyager. Och som vi ser så ser den ungefär likadan ut som markformatet i auktoritetsdatabasen. Här bör tilläggas att vi haft problem med uppdateringar både av auktoritetsdatabasen och databasen för svenska ämnesord. Gamla auktoritetsposter ligger kvar eller har helt enkelt inte uppdaterats. Det här är ett problem som håller på att lösas genom utveckling av KB:s nya tjänst IDKB-SC. Men fram till dess att den är på plats så är alltid Voyager den säkraste källan till information. Pre- och postkoordinering. Nu kommer det att handla om svenska ämnesord som system. Vad gäller alla ämnesordsystem så finns det två huvudprinciper för hur sambandet mellan söktermer konstrueras. Prekoordinering och postkoordinering. Vid prekoordinering bestäms det i samband med katalogiseringen hur ämnesorden kombineras. Man gör en så kallad ämnesordsträng där man knyter ihop ämnesorden så att de tillsammans visar vad verket handlar om. Vid postkoordinering är det vid själva sökningen som man kombinerar begreppen.
Ämnesorden är separerade från varandra i katalogposten. Prekoordinerade system har sin styrka i browsing via index. Styrkan med postkoordinerade system är bland annat att man fritt kan kombinera valfria enskilda söktermer med varandra vid en sökning. Svenska ämnesord är både ett prekoordinerat och ett postkoordinerat system. Tidigare var svenska ämnesord mer inspirerat av Library of Congress ämnesordssystem LCSH, det vill säga väldigt prekoordinerat med många regler för hur man bygger strängar. Svenska ämnesord har genomgått en del förändringar, framförallt för att underlätta för katalogisatörer och användare, och har blivit ett allt mer postkoordinerat system. Här ser vi några exempel på hur svenska ämnesord kan se ut idag. Först exempel på en ensam term, äpplen. Sen har vi ett allmänt ämnesord som har kombinerats med en allmän underindelning. Verket handlar om historiska aspekter på rökning. Sen följer en term som består av en och-konstruktion, kvinnor och politik. Det betyder att verket behandlar hur de två ämnena kvinnor och politik förhåller sig till varandra. Och detta är en bestämd term. Man får alltså inte kombinera vilka ämnesord som helst med hjälp av och. Sen följer en adjektivkonstruktion, svensk litteratur. Och inom vissa områden så finns den här typen av konstruktioner, men inom andra inte. Och undersök i databasen hur det ser ut. Grekiska bronsskulpturer är också en term som i sig är prekoordinerad. Verket handlar om skulpturer av brons och från Grekland. Slutligen har vi en mer klassisk prekoordinering, och den här typen av längre strängar bygger man bara för att precisera geografiska platser. I detta fall Vimmerby, som uttrycks Sverige, Småland, Vimmerby. Men mer om detta längre fram i utbildningen. Indexeringsdjup. Något annat som kännetecknar indexering med svenska ämnesord är att ämnesorden ska sammanfatta verkets ämne i stort. Man gör en så kallad sammanfattande indexering. Detta till skillnad från en uttömmande indexering där även mindre delar av verket beskrivs ingående med specifika ämnesord. Om vi tittar på ett exempel, Östergötlands trädgårdar. En sammanfattande indexering för den här boken är ämnesordet trädgårdar i kombination med Sverige och Östergötland. En uttömmande indexering skulle vara att man även namnger personer som förekommer i verket, även om det är till en mycket liten del. Man kan också ange exakt vilka typer av trädgårdar det är som nämns, även om verket i stort inte handlar om just varken köksträdgårdar eller klosterträdgårdar. I Libris så gör man vanligtvis en så kallad sammanfattande indexering, men vissa specialbibliotek har lagt ämnesord som representerar en mer uttömmande indexering i sina beståndsposter. 20%-regeln. Ytterligare en generell princip vid indexering med svenska ämnesord är den så kallade 20%-regeln. Den hänger lite ihop med den sammanfattande indexeringen, att man bara lägger ett ämnesord för sånt som verkligen ges plats i verket. Ibland hjälper det att tänka på att om ett ämne upptar mer än 20% av ett verks innehåll så passar det att lägga ett ämnesord. Det här är ingenting som är skrivet i sten, utan det viktigaste är att katalogisatören använder sitt eget omdöme. Är det någonting som man anser är viktigt och som kanske inte ges utrymme på så många andra ställen, så kan det vara värt att lyfta fram det ändå. Återigen, fråga dig själv, vad handlar det här verket om? Använd omdömet. Ämnesorden ska vara specifika. En annan viktig princip i svenska ämnesord är principen om att ämnesorden i katalogposten ska vara specifika. Om man har ett verk som handlar om brulépudding så lägger man ämnesordet brulépudding, inte även ämnesordet efterrätter. Över- och underordnade termer i samma post. Frågan om över- och underordnade termer i samma post tangerar principen om att lägga det mest specifika ämnesordet. Generellt lägger man inte en överordnad term tillsammans med en underordnad term, eftersom den underordnade termen oftast är den mest specifika. Om verket handlar om just bara Halloween behöver man inte även lägga ämnesordet högtider. Men självklart finns det undantag och tillfällen då man behöver lägga både en överordnad och en underordnad term. Om inte det mest specifika ämnesordet sammanfattar innehållet behöver man komplettera med ett mer heltäckande ämnesord. Ansökningsboken här till exempel. Om konsten att marknadsföra sig och skriva ansökningsbrev. Stora delar av boken behandlar hur man sammanställer ett korrekt CV och en arbetsansökan. Men andra delar handlar om allmänna strategier i arbetssökningsprocessen.
I det här fallet passar det alltså att lägga dels ämnesordet curriculum vitae och den bredare termen söka arbete. Disciplin och ämne. Viktigt att komma ihåg när man ämneskatalogiserar är att man skiljer på den forskningsdisciplin som verket ingår i och det mer konkreta ämne inom disciplinen som verket behandlar. Lägg ämnesord för det ämne som verket behandlar. I de fall verket handlar om disciplinen som ett ämne så går det bra att lägga ämnesord för disciplinen. Vi tittar på ett exempel. Arkeologi i Vadstena. Nya resultat med utgångspunkt i undersökningarna i stadsdelen Sanden. Här är det lätt att fastna för ämnesordet arkeologi. Men om man söker på ämnesordet arkeologi i databasen för svenska ämnesord ser man att det finns en anmärkning under där det står hit verk om arkeologi som disciplin. Verk om särskilda platsers fornlämningar får ämnesordet fornlämningar. Då får man fråga sig, handlar det här verket om arkeologi som en ämnesdisciplin? Svar nej. Det handlar om olika arkeologiska fynd som man har hittat i Vadstena. Därför lägger man istället ämnesordet fornlämningar i kombination med de geografiska ämnesorden Sverige, Östergötland, Vadstena. Det är alltså väldigt viktigt att vara uppmärksam på de anmärkningar som finns under vissa ämnesord. Men i det här exemplet så är fallet annorlunda. Från kvinnohistoria till genushistoria. Här handlar verket om själva ämnet kvinnohistoria och hur det har utvecklats. Då lägger man ämnesord för disciplinen, det vill säga kvinnohistoria. Och här passar underindelningen teori och filosofi också. Verk om två eller tre ämnen. Hur ska man tänka om ett verk handlar om mer än ett ämne, till exempel två eller tre ämnen? Om verket behandlar två eller tre ämnen, lägg ett ämnesord för varje ämne. Titeln i det här exemplet är medeltida stavkyrkor och stenkyrkor. Lägg då ämnesord för både stavkyrkor och stenkyrkor. Däremot, om ett verk handlar om fyra eller fler ämnen så bör man om möjligt välja ett sammanfattande överordnat begrepp. Går inte det så får man lägga enskilda ämnesord för alla eller de viktigaste ämnena som tas upp. I det här exemplet med sticka till barnen, tröjor, mössor, vantar och sockor för barn upp till 12 år, beskrivningar, mönsterdiagram och stickråd. Här försöker man sammanfatta lite och lägger ämnesorden stickning, barnkläder och genreformtermen mönster. Flera underindelningar. Riktlinjerna för hur många ämnesord man bör använda gäller i princip även ämnesaspekter, det vill säga när man ska använda underindelningar. I de fall man behöver uttrycka flera aspekter av ett ämne så går det bra att använda flera underindelningar. Dock så upprepar man huvudordet och skapar därmed en sträng för varje underindelning. Om ett verk tar upp både sociala och ekonomiska aspekter av internet lägger man alltså två strängar där huvudordet är internet. En striktare bedömning vad gäller allmänna underindelningar. När man börjar komma upp i fyra eller fler aspekter av ett ämne bör man vara lite restriktiv och kanske uttrycka sig något mer sammanfattande. Som i det här exemplet. Root causes of terrorism. Myths, reality and ways forward. Just det här verket innehåller flera olika aspekter av begreppet terrorism. Politiska aspekter, ekonomiska aspekter, sociala aspekter och religiösa aspekter. Det bästa alternativet är då att sammanfatta och bara lägga ämnesordet terrorism. Förhållanden mellan ämnen. Nu ska vi gå igenom några olika sätt att uttrycka förhållanden mellan olika ämnen. Det finns flera olika sätt att uttrycka förhållanden mellan olika ämnen med svenska ämnesord. Ett av dem är att använda en term som i sig beskriver relationen. Det finns flera termer för mer komplicerade begrepp i svenska ämnesord. Till exempel här i första exemplet. Verket handlar om hur avloppsslam kan fungera som gödselmedel. Och turligt nog så finns just ämnesordet avloppsslam som gödselmedel som en sammansatt term. I det andra exemplet så handlar det om diskriminering av romer. Och just diskriminering av och sen en folkgrupp finns som ämneskonstruktion i många olika varianter. Bland annat diskriminering av romer. Ett annat vanligt sätt att uttrycka förhållanden mellan ämnen är att använda sig av underindelningar. Det är bra att ofta titta igenom listan över godkända underindelningar för att se om man på det sättet kan specificera sin beskrivning.
I det här exemplet så har vi undvik idrottsskador, preventionsinsatser vid träning och tävling. Lägg då ämnesordet idrottsskador med underindelningen prevention. Om inte de här två sätten fungerar så går det bra att kombinera flera ämnesord med varandra för att uttrycka en relation mellan ämnen. I det här exemplet, benskörhet hos kvinnor, en statistisk analys av sambanden mellan riskmarkörer och benmineralmängd, så använder man benskörhet och kvinnor för att uttrycka relationen. Hur gör man om man inte hittar något bra ämnesord? En strategi är att lägga en överordnad term. Och det här är särskilt bra i de fall där ämnet är väldigt smalt. Om vi ser på det här exemplet till exempel. Svantvätt, tidskrift för Sveriges andels- och brukstvättstugor. Och då har vi inte något ämnesord för andels- eller brukstvättstugor eftersom det är väldigt smala ämnen. Och då går det bra att lägga ämnesordet tvättstugor. Ytterligare ett sätt att uttrycka relation mellan ämnen är att helt enkelt lägga flera olika ämnesord. I det här exemplet, myndighetschefers villkor, betänkande. Då har inte vi ämnesordet myndighetschefer, utan här får man lägga chefer, myndigheter och anställningsvillkor. Och tillsammans så har man då täckt upp ämnet. Om man inte hittar något ämnesord alls för det begrepp man vill uttrycka, så vill vi gärna att ni anmäler förslag till oss på nya ämnesord. Då går det till så att man fyller i ett förslagsformulär på vår hemsida och sen lägger man även sitt ämnesordsförslag i den bibliografiska posten i fält 653. Efter ämnesordet skriver man parentes, prell, snedstreck, sitt bibliotekssigel och sen slut på parentes, ungefär som det ser ut i exemplet här. Och mer om hur man skickar in ämnesordsförslag finns i en annan del av utbildningen. En innehållsanmärkning. I vissa fall kan man välja att inte ange sin term som ett ämnesord, utan istället skriva en innehållsanmärkning. Det här kan vara ett bra alternativ i de fall man misstänker att termen inte är något särskilt bra ämnesord. I exemplet här ser vi att man gärna vill använda sig av termen dansbaneeländet, vilket man kan förstå. Men dansbaneeländet är inte ett bra ämnesord. Det innehåller både en värdering och det är något av ett tidstypiskt uttryck. Och passar bättre då som en innehållsanmärkning från katalogisatören. Den här typen av anmärkningar lägger man i markfält 520.